Hör ni ljudet? Jag bara säger, när jag pånade den första gången så flög jag iväg när jag hörde det där ljudet. Den där kan man äta också. Och när hon var mindre så plockade hon massa såna där och käkade. Jag vet inte, jag tillagade hon väl förstås innan, men... Polan ligger här borta. På rygg. Äntar igen. Hä? Äntar igen. Tack. Käpp. Hä? Oj, jag är mitt paj. Kommer polan här. Oj, nu blir den förbannade. Ni är mitt hao. Det är en av hon där, säger hon. Oj. Hon kan inte hoppa, va? Fan, det här blir ju värsta skräckfilm. Jag tänkte att hon skulle ta ett kliv här. Hon hoppar också, hon skulle fan dö.